Yes. Du väl om min mark i syd, när kom då till stan. Det här är med en väg, om inte brasorna vill bli, när får vi ta hem. Man har sett, det är ju ett vi vänder nu, vi ser vad det är. Ger ett sätt åt vänster, nu söker två, jag ser så, nu blir det bra. Nu blev det riktigt med, da-da-da-da-da-da. Jag tycker icke ni som jag att på Haga slott är det för väldigt kallt under dörren så är ni klara. Man måste klara hundra fall. Ett ju ett ju. Man måste klara. Man måste stampa ett minuet. Ska vara rätt. Och här i kör. Den må man dansa till. Da-da-da-da-da-da. Att gå ner i blygsamhet huset och inte tycker det är allt för fräckt. Låt mig då säga när ni fryser, har ni en vacker andedräkt. Ni rådnar ner, ni känner hem, da det är det rätt, da då blir ni varm. Så tar min arm och där var strax, nu är era känslor stark. Att solen lyser över Haga, det har man sett. Över den vita snön och frosten mörk på skräcksynsraga. Över en frusna mörk. Madame på, kan ni förstå? Där våra fred, där på dessa liv, där på flottar kom. Där som har varma. Att de icke vände om. Da-da-da-da-da-da. Ja, att de ville stanna kvar här och dyka till Boden och de där. När icke ville man vara här i denna dystra gula sfär. Förstår ni nu, madame ni fryser men Haga lyser. Vi har blomkid och snön står vit. Och solen brinner som en krysolid. Da-da-da-da-da-da-da. Madame förlåt om dina fäder, ty de rätt förstod vad skönheter då de primära grunda städer. Ty lusten har en klarhet här som är som vin och minnen är fin. Genom oss fläck där så känner sig, där så tror man är. Då man är rätt och låt oss dansa Hagas med nu. Var är den nu?
kysste sin mor farväl. Sa till sin flicka, du kommer igen. Svara mig du, var är han nu? Jag bara undrar, var är han nu? Kom igen Max. Det har varit 9 minuter.